Samhällsentreprenör, eldsjäl och en person med många bollar i luften är vad Växjöprofilen handlar om idag. Men först som vanligt ska vi ut på fältet för att få se ett inslag. Då är vi i Folkparken Växjö tillsammans med Sheila Jamalia som är projektledare för Ditt fria val här i Växjö. Och vad är det ni gör för någonting i ert arbete med Ditt fria val? Ditt fria val är ju ett projekt som skapades av FC Växjö i samarbete med Växjö kommun med stöd från Allmänna arvsfonden. Och det är ett demokratiprojekt som jobbar med ungdomar mellan 16 och 25 kring olika samhällsfrågor och demokratifrågor. Och detta har vi hållit på med nu i 3 år. För att sammanfatta 3 år är ju ganska mycket, men projektet började ju med att öka valdeltagandet i Araby, Dalbo och Nydala, vilket vi lyckades med 6,5%. På ganska kort tid. Hade vi haft längre tid så hade vi säkert haft ännu mer framgång. Och efter det så har vi kört på med olika demokratifrågor, samhällsfrågor och utbildat ungdomar genom olika workshops, föreläsningar. Varje sommar har vi tagit in mer än 40 sommararbetare som har jobbat med specifika teman, till exempel barnkonventionen, jämställdhet, kvinnors rättigheter, barns rättigheter. De har jobbat genom att producera olika filmer och föreläsningar och konst och teater och så vidare. Gesab, hur skulle du vilja beskriva honom? Gesab är ju en fantastisk person. Han har ju varit med och startat upp det här projektet och han har ju varit som en ledare för oss, en inspiratör. Han har hjälpt oss otroligt mycket. Han är en otrolig människa att jobba med. Och har han för starka och svaga sidor? Starka sidor, det är väl att han alltid har massa nya tankar och idéer och han hittar lösningar på allting. Det finns liksom inget problem som inte har en lösning. Vilket har varit otroligt skönt att kunna ha honom som en mentor och som ett stöd genom hela projektet. Hans negativa sidor är väl att han är stressad. Han har så mycket att göra, han har väl så mycket verksamheter och ha igång, men det är väl också därför han är så kreativ i sitt arbete och att han har många tankar och idéer. Har han någon dold talang som vi inte känner till? Ja, han kan sjunga. Kanske ni prova. Ibland på någon julfest har man hört honom sjunga lite. Då är vi i Folkparken Växjö tillsammans med Anton Stenlund. Och du jobbar med vad då? Jag är här på Teater Respekt och här så ansvarar jag mycket för de filmiska sakerna och även en del andra diplomatiska uppdrag. Teater Respekt är ett arbetsmarknadspolitiskt projekt som håller till här i Folkparken som lär unga arbetslösa att arbeta mycket inom teatern. Gesab är en väldigt företagsam person som organiserar mycket, har mycket projekt på gång hela tiden och är alltid på hugget kan man säga. Välkomna tillbaka till studion och med mig här har jag idag Gesab. Gesab, har du stängt av mobilen förresten? Jag har stängt av mobilen, ja. Jag har den på tyst, eller sa någon här att jag ska ha den på tyst. Jag kan ta bort den. Nej, det är helt okej. Okay. Jag bara tänkte att du är en sån person som pratar i telefon hela tiden och arbetar väldigt mycket. Hur hanterar du det? Många saker på en gång. Jag tar dem i tur och ordning. Det är väl enda enkla, ja. Sen är det ju så att man hinner inte med allt på en gång. Så får man försöka liksom strukturera upp så att
Människor som ringer vill ju ha kontakt med en och då får man ju återkomma när det är möjligt. Vad handlar det mest om? Alltså, om man tänker på alla samtal, alla möten du har och sådana här saker? Mm. Allt från små saker där man känner sig osäker hur saker och ting ska vara till stora utvecklingsfrågor. Det beror helt och hållet på vem det är som ringer. Och det varierar naturligtvis från person till person också var nivån ligger på frågorna och så. Tittar du någon gång på mobilen och känner, varför just nu? Eller tittar du, wow? Så. Ja, det beror på vad det handlar om. Men min grundfilosofi är att ta emot alla samtal. Både bra och dåliga. Jobbiga och roliga. Att visa respekt liksom, för att någon söker mig för någon anledning. I annat fall så får jag nog byta yrke eller byta område där jag inte kan behöva ta emot samtal. Men här är det varför, så. Varför söker de folk dig så mycket? Jag såg dig när du var på väg hit. Du pratade i telefon. Ja, det gjorde jag. Ja, där, ja, det ligger nog lite på mig själv. Att jag är i olika verksamheter innebär ju också fler människor som på olika sätt behöver feedback. Alltså återkomma med olika sätt. Se liksom hur man ska utveckla verksamheten. Det kan handla om hur man mår på jobbet. Det kan handla om ny verksamhet på gång. Det kan, allt möjligt egentligen. Därför blir det ju också att man pratar mycket i telefon. Men det är, för jag pratar faktiskt inte så mycket nu som jag gjorde innan. Eftersom man blir klokare med åren. Och då hittar man ju också system för hur saker och ting ska vara. Till exempel är ju att det finns personer som är anställda för att lösa olika sakfrågor. Exempelvis. Så att eftersom man är bara människa, det finns 24 timmar om dygnet, så kan man ju inte göra mer än det. Så därför blir det ju också att man blir smartare, hittar lösningar på vilket sätt saker och ting ska vara, styras och så. Du sa någonting innan om att byta yrke. Vad har du för yrke idag? Jag har ingen aning vad jag har för yrke. Nej då, ja, jag visste. Jag är ju verksamhetsansvarig på MKIF, en ekonomisk förening, då, socialt företag. Där vi jobbar med bland annat service då. Så där är jag ju verksamhetsansvarig och avlönad för att jobba med utvecklingsverksamhet där. Sen har jag ju andra engagemang som ligger utanför ramarna för alltså min fritidssysselsättning då, kan man säga. Men till vardags där jag är heltidsanställd är på MKIF. Det är väldigt mycket annat också som du under med åren har sysslat med och startat, skapat. Ja, det stämmer. Och, några av dem, till exempel är ditt fria val, teaterrespekt, MKIF. Mm. Vad går projekten ut på? Jag brukar ha utgångspunkten att vi behöver göra mer i vårt samhälle för fler människor. Och det är väldigt många människor som är utanför samhället, alltså det vill säga inte medräknade, trots att det finns kanske förmågor, kapacitet och intresse och vilja och så vidare. Samtidigt så klagar vi på andra sidan att vi har för många som inte vill och så vidare. Så att, och då är ju det liksom att hitta former, hitta system som gör att de här människorna kommer till tals. Och att människorna kommer faktiskt kunna nyttja sin resurs. Alltså den resurs som är ur samhällets synvinkel osynlig. Så att mitt mål med, min personliga mål med olika projekt är att hitta modeller, metoder som gör att människor blir medräknade och kan inkluderas i samhällsgemenskap då. Känner du att det har blivit så som du har strävat efter och önskat? I många fall, ja, absolut. Så en knacka trä så har många idéer varit väldigt lyckosamma. Men naturligtvis så är det så att en idé börjar någonstans och sen utvecklas på vägen. I slutändan kanske det inte är samma idé som man hade från ursprunget, utan det blev något annat. Men att det fortsätter en process där man jobbar fram liksom. Ja, där människor är med helt enkelt. Under din tid här inom olika verksamheter, har du upplevt som människor har mer gemensamt eller mer olikheter? Jag har prövats i olika situationer, jag har prövats olika ledarskapstyper, jag har prövats olika kulturella krockar och medvind och motvind och så vidare.
Det finns oliktänkande, och om man väljer att se oliktänkande som positivt och framåtriktat, så blir det det också. Tänker man att det är jobbigt för att någon annan har en annan kultur eller ser ut på ett annat sätt eller har den och den, alltså man ser bara problemen, ja naturligtvis så blir det problem. Så min grundideologi eller tanke eller är liksom att se människans positiva delar. Alltså vad är det hos dig som det går att utveckla? Den andra delen är jag ju helt enkelt inte intresserad av. Utan jag är intresserad av dina positiva egenskaper, de delarna som vi kan tillsammans utveckla framåt. Och på det sättet så tror jag ju att människan också känner sig sedd. Om man ska fokusera hela tiden på det som inte går, ja då går man ingenstans i princip. Och det är lite de koncepten vi har i de olika verksamheterna, i både projekten och även MKIF. Grundtanken är liksom, vad är det en person kan inom det här företaget, inom den här verksamheten? Och matcha personen med den specifika arbetsuppgiften eller kunden eller vad det nu är för någonting. För att både kunden ska känna sig nöjd, personalen ska känna sig nöjd och därmed får vi ett växande företag i princip. Ja. Det låter som att det i all högsta grad handlar om integration, mycket av det du pratar om. Jag har jobbat inom ideella sektorn sen jag kom, ja, stora delar av min tid i Sverige. Och i ideella sektorn jobbar man väldigt mycket med folkbildningsverksamhet, men också ren idrott och kulturell verksamhet. Och där handlar det ju om att människor ska frivilligt välja att vara med i olika sammanhang och olika aktiviteter och så. Men förutsättningarna måste finnas där. Och det är ju klart, det är ju integrationsfrågor då. I min ideella förening FC Växjö där till exempel, som har många år fungerat där nya människor till Sverige precis hittar just oss. Det är lite märkligt, men de hittar oss. Och det har ju just med identitet att göra, tror jag. Alltså trygghet och identitet. Alltså man ser andra människor som liknar en, som spelar där eller som är aktiv i den föreningen. Därmed så väljer man att komma dit. Sen har vi ju slussat en massa människor därifrån. Till exempel väldigt duktiga fotbollsspelare. Där vi slussat vidare till lite mer högre nivåer av fotbollsspel. Så att vi har inte varit den här bromsande klossen, utan tvärtom så vill vi utveckla människor hos oss och se liksom potentialen, och så kan de gå vidare i sina liv också då. Men också väldigt många som stannar och bygger liksom grundfundamentet i föreningen då. Det här med FC Växjö har resulterat till många bra spelare med åren. Var det som var syftet och målet från början? Nej, det var det inte. Inledningsvis så var det ju pizzabagare som inte passade in någonstans, och de kände att vi älskar fotboll men vi har inga klubbar vi kan gå till. Därmed så gick man ihop och bildade en klubb som heter Pars. Och det var det uteslutande bara perser som egentligen bildade föreningen. Och sen så efter en tid så ekonomiska kriser och ja, de måste ju baka pizza kanske. Så det blev ju lite kris och lite jobbigt, och då expanderar man så att det blev Ario. Ario innebär ju då det arabvärlden och perserna och perser och så vidare. Så att det expanderade lite, blev lite bredare. Efter en tid så blev det samma situation igen, lite problem och hur man ska lösa för framtiden. Och då öppnar man upp då Bergendalska IF, då öppnar man upp för hela världen. I princip så blev det en förening där alla blev, ja det var ju alla var ju välkomna innan också, men det blev mer formellt att man visade tydligt att alla är välkomna. Nu ska vi bygga upp en organisation, en förening, vi mobiliserar styrelser som är starkare och så vidare och så vidare. Och från Bergendalska IF då, så 2008 så tog, det har alltid varit en diskussion egentligen att man skulle heta något annat. Och det har blivit då att medlemmarna valde då att man skulle ändra, och medlemmarna valde då att det blev FC Växjö. Och vad betyder det? FC Växjö, fotbollklubb Växjö. Mm. Det finns en betydelse i namnet, och det finns en betydelse i våran logga. Loggan består av två händer som korsar själva emblemet. Och det är en svart hand och en vit hand. Det innebär att vi enar integration och vi månar om mångfald i föreningen då. Och det visar ju ännu mer tydligare att vi står för mångfald. Alltså alla människor är välkomna oavsett etnicitet, kön eller funktionsnedsättning då. Och vill slogan, eller namnet FC Växjö, där vill vi göra det lite mer internationellt men ändå hålla det lokalt. Alltså FC fotbollsklubb. Och sen Växjö då, vår stad då. Mm. Så att det finns tankar bakom just framställningen av både loggan och
namnet. Det är en bra tanke bakom det hela, för där har ni ju olika nationaliteter som du säger, och olika människor med olika bakgrunder. Ja. Till och med tjejer som i slöja hade ni någon gång tidigare. Ja, vi har prövat. Vi vill hävda att vi är innovativa. Vi testar nya saker. Vi testar olika modeller. Vi har haft till exempel allt från boxningssektion, basketsektion, skateboardsektion, biljardsektion och så vidare. Och det är ju lite grann som vi säger, vi har uttalat att föreningen ska vara där medlemmarna styr. Och det innebär då idéer och tankar som är konstruktiva, där det finns fler än en person som tycker likadant, ska vi försöka titta på och försöka hjälpas åt så att vi åtminstone prövar det. Så att många som möjligt kan vara aktiva inom både det sociala livet men också inom föreningslivet då. Vi ser idag, om man nu ska se produktionen, resultatet. Araby Parkarena till exempel lämnade vi en stor rapport till kommunen 2006 inför valet, där vi ville liksom lyfta fram att inaktiviteten i vårt bostadsområde är för hög och man behöver hitta modeller eller verksamhetsplatser där det är mer spontant, där människor kan komma spontant och vara aktiva. Nu kan jag kanske inte 100% säga att det blev som vi har tänkt, men det finns i alla fall en aktivitetshall och det finns en kulturdel, det finns en idrottsdel i den. Så att, och det var lite grann det som vi liksom ville peka på. Så nu har vi skatesektionen som varit väldigt duktiga på att ge Växjö kommun idéer och tankar kring hur en skatepark ska kunna se ut. Och de har gett bilder, förslag från andra länder hur saker och ting ser ut. Det blev ju naturligtvis under informella förhållanden så, men det var väldigt viktigt för den här skatesektionen att vara med i de processerna. Idag har vi ju, just då hade vi diskussioner med tekniska förvaltningens högsta chef. Då var det målet att man skulle då skapa den här kultur- eller skateparken i Araby. Men just på grund av förändringar som skulle ske med fotbollsplanerna, med parkarenan, så blev det faktiskt Spetsamåsen, som är, tycker jag i alla fall, är väldigt klockren. Att det är riktigt bra att det finns liksom, så att det finns utrymme även för den målgruppen. Det, det måste kännas jättehärligt och viktigt att FC Växjö har varit som en aktör på de mesta sakerna då, som har Jag tycker det är jätteroligt att vi har varit med och gett synpunkter och idéer, tankar kring hur saker och ting skulle kunna vara, hur man skulle kunna få fler människor att vara inaktiva. Just då var det ju jättestort problem till exempel med skaterna som var framför kommunhuset och åkte skateboards och sådär. Så att det var ju högt aktuellt att hitta en lösning liksom för målgruppen. Så att visst, det känns jättebra att vi har varit med i olika processer som har lett till att andra har tagit vid och gjort det till någonting som finns nu permanent. Jag tänkte bara på det här med, du nämnde innan att människor som kommer från andra länder vänder sig direkt till FC Växjö och så, framförallt idrotten då. Varför dras folk till idrotten oavsett om man är ny som nysvensk eller om man har levt här länge eller om man är född här? Så är det där man hittar gemensamma punkter. Varför är det så? Jag tror inte att det är idrotten i sig, jag tror det är föreningen, alltså just människor. Alltså man, dels handlar det om vad man har själv för bakgrund, det kan ju vara att man är idrottsperson från sitt hemland. Det kan också handla om att man känner trygghet, där är en förening, där jag ser, jag kan identifiera mig. Och man börjar där, sen kanske man går vidare till en annan förening. Men man identifierar sig, tryggheten tror jag väger rätt så tungt. Sen tror jag ju fotbollen, för väldigt många, speciellt från Latinamerika och vissa delar av Europa och så naturligtvis. Men så att vissa delar av världen, finns det fotbollsnationer. Där blir det liksom att man drar sig till fotbollen. Och sen så tittar man, återigen det här med identifikation då, så ser man liksom att det finns en förening som är lik mig och då går man kanske till oss då. Och sen visade det sig kanske att man är högre kapacitet eller man kan mer än vad vi kan leverera. Ja, då går man ju vidare till en fotbollsklubb som är på en annan nivå eller högre nivå då. Mm. Hur det här med kultur och med integration. Mm. Vad är det bästa som har varit när det gäller den biten liksom, under dina år inom FC Växjö till exempel? Alltså kultur generellt sett är väldigt otacksamt. Alltså det är kultur är en viktig del. Jag tror den, vare sig man har bott här hela sitt liv eller för det här eller för någon annanstans, så tror jag väldigt många människor, alltså speciellt inom estetisk kultur,
Det finns väldigt många föreningar inom kulturverksamheten, men de får inte gehör. Alltså trots att vi många människor älskar teater eller dans eller musik, så får man tyvärr inte de små klubbarna, små föreningarna, de får inte gehör. Alltså kulturen lyfts inte fram på samma sätt som till exempel fotbollen. Kanske för att det kräver mer, skulle jag tänka mig. Men som jag upplever så tycker jag det är lite synd att man till exempel inte lyfter fram alla kulturorganisationer. Så man kan ju ställa sig frågan, första frågan, vad är kultur? Först och främst, idrott är ju också en kultur. Men just estetisk kultur eller idrottskultur eller vad det nu är för någonting, vad man nu lägger liksom ribban och så. Men jag tycker det är jättesynd att inte den estetiska kulturen får bättre arena att liksom verka inom, så att säga. Och det var lite det som var tanken även med Arby kulturarna när vi skrev i alla fall, att föreningarna, alltså alla kulturföreningar skulle ur sina källaren och skapa en mötesplats där man är på samma ställe. Det var det som vi hade tänkt från början. Nu blev det inte riktigt så, men kanske ja. Skapa mångfald. Ja, precis. Att man möts alltså, på ett naturligt sätt. Man har administrationskontor kanske där. Man delar kanske med flera föreningar och så vidare. Att föreningar kan få hjälp och stöd med att utvecklas och få hjälp och stöd med administration och så vidare. Så att väldigt många människor som är väldigt idérika, som kan jättemycket, men de kan inte den svenska byråkratin. Och då behöver de hjälp och stöd med det. Och det känner jag kanske att vi förlorar på oss rent. Vad är det man ska göra för att fånga och ta tillbaka det där, så att man inte tappar engagemanget från alla de eldkällor som finns? Ja, jag tror men som vi inte gillar byråkratin. Ja, jag tror man måste hjälpa dem med hjälpa människor med att dels handlar det om att inte släcka idén. Så har vi ju jobbat inom FC Växjö, att inte släcka idén. Och det här är skateboarden till exempel. Jag menar, vi är en fotbollsklubb. Vad ska vi syssla med skate? Men när det kommer en idé, tankar kring från ungdomar som vill någonting och de är inte inom fotbollen. De gör inte något annat heller. Så då känner vi liksom, vi prövar det. Vi testar och så testar vi. Men då är det ju under ansvarsförhållanden att de då som kommer med idéerna måste ju också bära delar av ansvaret. Till exempel lära sig hur man hanterar en förening. Lära sig kring hur ska vi göra nu kring kostnader, intäkter och så vidare och så vidare. För att så småningom bryta sig ur och vara en egen, så att säga. Så att just det här med att vara behjälplig, att stötta. Det är ju faktiskt väldigt många verksamheter som har startat från ingenstans men har blivit en rätt så betydelsefull verksamhet idag. Och det är på grund av att man tar vara på de idéerna och sitter samlar kring ett bord och fördelar ansvaret. Jag har som person aldrig sagt nej till en idé. Vi utreder det tillsammans. Då gäller det att man delar på ansvaret helt enkelt. Det går inte att liksom säga, okej, Jesa, fixa det. Så är det fixat. Det funkar inte riktigt så. Utan man har en idé, man brinner för idén. Okej, vad kan vi göra? Vi tittar på möjligheterna. Hur kan vi göra? Vad är möjligt? Hur mycket av idén kan vi göra nu? Hur mycket av idén kan vi göra senare? Och så vidare. På det sättet stimulera fram liksom, ett lärandeprocess för att kunna komma fram till att göra idén till en verklighet. Nu börjar vi komma fram till det jag pratade om från början när jag frågade om du hade stängt av mobilen, för att jag tror det är väldigt mycket av frågorna handlar om just idéer och drömmar folk har och hur de ska förverkliga. Mm. Varför alltså ska man inte hitta något nytt sätt? Det går inte att klara av som Jesab helt ensam. Det känns som att du är rätt så ensam när det gäller såna här utveckling av olika projekt och grejer. Ja. Långt ifrån ensam. Det finns jättemånga människor som är duktiga, som är i de olika processerna och så vidare. Jag är min lilla hörn, min lilla del. Ja, kan procentuellt sett väldigt liten. Det finns andra som tar en liten del och så vidare. Så att jag tror att det finns väldigt många människor som är väldigt engagerade. Vi är bara dåliga på att värdesätta de människornas alltså tiden, kraften, kunskapen, vad människor gör helt enkelt. Vi är mycket bättre på att mäta pengar, vi är mycket bättre på att mäta siffror, vi är bättre på att mäta på det sättet. Men vad är en till exempel en sån enkel grej som en fotbollstränare till exempel, som ideellt lägger ner kanske 10-15 timmar i veckan, eller till och med mer ibland. Vad är det värt? Alltså så, för det finns ju jättemånga människor som är engagerade, för det är det ideella sektorn är uppbyggt av. Alltså människor som ställer upp gratis, så att säga. Så att jag tror att jag inte är ensam, men
kanske jag är ensam kring min idé eller mina idéer. Det kan hända. Mm. Sen kan det vara så att vi som förening tar ju ett gemensamt ansvar, så att föreningen är ju den som är egentligen som ska då i så fall ta åt sig äran på det sättet. Hur aktiv är du inom FC Växjö idag? Ja, jag är väldigt aktiv. Jag är väldigt aktiv i FC Växjö på sådant sätt. Egentligen kring sociala frågorna så finns det en uppdelning. Där finns de som jobbar med rent idrottsdelen, så att säga. Hinner du vara med på idrottsdelen? Följer du matcher och sånt? Jag försöker följa så gott det går, men jag... Du är väldigt upptagen. Jag har tagit bestämt att jag är pappa också, så jag måste vara pappa med. Jag kan ju inte ta hand om andras barn när jag inte klarar av att ta hand om mina barn. Så det finns, jag har satt schema på mig själv sen jag fick barn, kan man säga. Så att jag också har tid och utrymme för mina barn. Att jag ska kunna följa mina barn i sin utveckling. Jag ska kunna stötta mina barn och så vidare. Följa skola, idrott och allt möjligt som det innebär då. Så att det är primära för mig. Att jag det känns många gånger som att folk som skaffar familj och sen kommer barn. Mm. Ofta så blir det vändning i ens liv när barnen kommer. Mm. Och att man kanske börjar tänka lite annorlunda. Mm. Och det är ju till det positiva. Mm. Och det är en bra övergång till att faktiskt gå över lite grann och fråga, vem är du, Esab? Mm. Nu har vi fått höra lite grann om vad du gör och vad du jobbar med. Lite av det, de många saker du gör, men vem är du? Jag är Esab Kidane, ursprungseritrean. Jag är en pappa och jag är, vad är jag mer? Ja, där tog det slut. Du är väl, det räcker med att säga att du är Esab och du är inte född i Sverige då? Jag är inte född i Sverige, nej. Det är jag inte. Jag kommer från Eritrea och kom till Sverige. Faktiskt så kom jag till Sverige som en 12-åring. Jag var analfabet, jag gick aldrig i skolan i Eritrea. Jag kunde inte läsa och skriva. Jag började jobba redan som 4-åring. Det var jag faktiskt vallpojke. Jag var ute och gick i princip hela dagarna, kan man väl säga. Väldigt bra träning faktiskt. Det gav nämligen resultat sen när jag kom till Sverige, när jag började springa. På vilket sätt? Ja, för jag var ju väldigt härdad. Jag fick ju gratis, alltså i arbetet, en träning, naturlig träning i Vi gick och det var ju inga Adidas-skor jag hade på mig, så att jag blev ju rätt så härdad, kan man väl säga. Men på vilket sätt drog du nytta av det? Ja, jag fick ju, vad ska jag säga, jag gjorde ju rätt så goda resultat inom löparkarriären, kan man väl säga, som i och för sig tog slut rätt så snabbt. Men det gick ju riktigt så bra, jag gjorde ju bra rekord på de skolor jag gick. Jag tror jag har, om jag inte minns fel, så har jag fortfarande rekord på Norregård till exempel. Och det gav ju mig ett annat förhållningssätt också med kompisar, med andra ungdomar och så vidare. Så att jag formade sig lite grann. Alltså, ibland är det ju så att får man någonting, som till exempel detta för att jag vann loppen, och det var ju väldigt positivt för mig, men hur förvaltar jag det? Jag får jättebra feedback, jag får bra respons från kompisar, jag blir accepterad i alla grupper och så vidare. Men hur använder jag det i mobbingsammanhang till exempel? När jag ser att någon blir mobbad och så vidare. Så att jag tror ofta så handlar det om vad man gör med den verktyg man har. Och jag tycker att jag hade jättestor nytta av det. Blev du mobbad? Jag har aldrig varit utsatt för mobbing. Eller så har jag valt att blunda för det, jag vet inte. Men jag har aldrig varit utsatt för mobbing. Jag har aldrig varit utsatt för trakasseri. Jag har suttit och pratat med sådana som kallar sig för rasister. Och så vidare. Men jag kan inte minnas någon gång där jag... Någon har sagt rakt, eller jag känner mig diskriminerad eller så. Det kan jag inte säga. Sen kanske det finns, men jag personligen har inte varit utsatt för det. Inget dåligt självförtroende i alla fall. Nej, men det, jag tror, jag kan säga ett exempel, om man nu ska göra tolkningar. Jag var en kö, jag skulle köpa kaffe. Och så framför mig så fanns det ett blont par. Och så säger killen till tjejkvinnan, ska du ha en negerboll? Säger han. Och så stannar han upp och så tittar han på mig. Och så blir det en nervös situation. Och så kommer både min tur och säger, jag ska ha en negerboll i alla fall. Så då blir det liksom avdramatisera saken. Så jag menar, så resonerar jag med den människan. Liksom, om du tycker om negerboll, du kallar det för negerboll, du tycker om det. Och det är gott och så. Och så refererar du till mig, eller så knyter du an till mig, det är väl jättebra, då är jag väl jättegod då.
Perfekt liksom så. Så att det handlar nog lite grann kring attityd och inställning, hur man tolkar, hur man vill ha det för sig själv och så vidare. Och jag har valt att jag ska inte tolka saker och ting som människor säger till mig eller säger omkring mig på ett negativt sätt. Men hur tolkar du det här med att i Sverige det är väldigt mycket sådana här försiktighetsåtgärder? Liksom, hela tiden ska man tänka flera gånger innan man säger någonting när det gäller invandrare och saker som relateras till invandrare, som det här med negerboll till exempel. Jag tror att vi skapar mer konflikter på det sättet, för att det är ju, för mig är det mycket bättre att någon säger att du Jesab, jag gillar inte dig för du är svart. Du vet ju det. Då kan vi förhålla oss efter det. Men vet jag inte, går du däremot och trycker och tänker och känner och en massa frustration och fan är jävlen han kommer hit och tar det här och så vidare. Då har jag ingen aning. Och det gör ju, tror jag, att det skapar bara dålig stämning hos dig, sen kanske det skapar dålig stämning hos någon annan. Istället för att vi skulle kunna göra liksom, nu vet vi det här, då avslutar vi det här och då är vi färdiga med varann i det läget, va. Så att jag tycker att det här med att man är överförsiktig, det skapar problem. Mm. Ibland behöver man faktiskt säga saker och ting rakt ut, hur det är och så vidare. Jag ser många chefer till exempel, det beror på vilken typ av etnicitet man har för att man ska kunna hantera en sakfråga till exempel. Det är rätt så tramsigt, men så är det. Alltså en invandrare kanske tar det på ett annat sätt om det är en invandrarchef som säger det. Medan om det är en svensk chef så blir det en annat till exempel. Mm. Så där, jag tror att vi behöver vara mer tydligare och säga saker och ting som de är istället för att känna, tycka och vilja massa, men man säger inget ut så att säga. Här på kanalen så tror vi väldigt starkt på att vi har integrerats den dagen vi inte behöver prata om integration. Ja, just det. Så skulle man kunna säga. Men vi behöver prata mycket om integration fortfarande. Jag tror det handlar om människor. När vi inte använder begreppet integration utan vi använder begrepp människor och olikheter istället, då har vi kommit långt. Här pratar vi om hela tiden om etniska skillnader, vilket gör att direkt så har vi kommit att gjort skillnader mellan människor. Istället för att säga du är du, jag är jag, vad är våra likheter, vad kan vi jobba ihop, vad kan vi utveckla det som inte går och så vidare. Så att det är två människor emellan istället, eller flera människor emellan istället. När vi kommer så långt så då kan man säga kanske att Sverige är för alla. Men så är det inte riktigt idag, tror jag. Utan det här handlar om, det beror på vem du är. Det beror på var du kommer ifrån. Det finns länder som är jättebra exempel där, just när det gäller den biten. Sen finns det ju andra jättedåliga sidor och så. Men just när det gäller integration, så som till exempel om man tittar på USA till exempel. Alla känner sig som amerikaner. Varför? Jo, kanske det är på grund av att alla är invandrare, jag vet inte. Men just den känslan att man känner sig, jag är svensk, jag är i Sverige och jag är svensk. Den känslan måste vi skapa, tror jag, hos alla. För att slippa de här, att det är på grund av att du säger, du är så, du kommer men därifrån. Är det så viktigt att känna sig som svensk bara för att man bor i Sverige? Eller är det viktigare att hålla sin identitet men anpassa sig? Ja, det är just det jag menar. Alltså, anpassa sig, vad innebär det? Och om vi säger anpassa sig betyder ju inte per definition glöm bort allt vad du står för. Nej. Utan ta de delarna som är, tänk utifrån dig själv. Vad är bäst för mig i det här landet? Vad är det som gör att jag kan växa som människa? Är det att jag håller mig enbart med den kultur jag kommer med? Eller är det att hitta nycklarna som gör att jag kan bli framgångsrik i olika termer och så. Vad är det som gör att jag mår bra? Vad är det som gör att jag kan utvecklas? Vad är det som gör att jag känner mig värdefull? Och utifrån det så är det ju rätt så enkelt egentligen. Utan ta de delarna av verktygen som är viktiga från den nya kultur man kommer till. Ta med dig de viktiga delarna som är viktiga för dig från den kultur du kommer ifrån. Och gör en egen ny kultur i princip. Eller ny. Ja, man blir en ny människa. Oavsett vad man väljer så kommer man ändå stå inför utmaningar. För man kommer ju faktiskt till en ny miljö, nytt land, nya system, nytt sätt att tänka och så vidare. Mm. Och då är det viktigt liksom att man tar med sig från alla delarna för att kunna göra en helhet av sig själv. Det är en bra exempel på det här med du nämnde innan om att så att man inte känner att nu kommer de och tar våra jobb eller någonting sånt. Mm. Du kom hit som 12-åring, sa du. Ja. Och
du tog inte någons jobb eller någonting, utan du skapade möjligheter och förutsättningar för att andra ska kunna ha jobb. Mm. Hur känns det? Att kunna vara den invandraren som kom till Sverige. Jag vet inte om du kände dig svensk eller något annat, men det kanske spelar mindre roll. Mm. Jag tror att man kan inte ändra blodet, som man brukar säga. Alltså, ryggraden är ju eritreansk och jag kommer alltid vara eritrean och så. Däremot så finner jag väldigt mycket styrka i att det finns jättebra egenskaper att förändra även här i Sverige och så vidare. Så att jag drömmer på svenska, det gör jag. Drömmer man på svenska så har man kommit rätt så långt i utvecklingen, så får man tolka det om det är negativt eller positivt. Men för mig är det positivt i alla fall att se liksom vilka egenskaper som är viktiga för mig i det här landet. Det här, för att jag ska kunna, kunna leva tillsammans med människor här i det här landet. Så att många delar, drömmar, tänkar och så vidare, gör jag faktiskt på svenska. Och det kan handla om att jag var inte utbildad i hemlandet. Jag hade ingen skolbakgrund, jag hade inte den skolvärldssättet att tänka. Utan jag är ju utbildad här i Sverige. Så jag har ju gått den utbildningsvägen här i Sverige. Från noll, ja, precis. Och jag menar, hemspråket har jag ju lärt mig hemma. Alltså min pappa då, som hade inledningsvis lärde oss hemma. Efter den långa skoldagen så lärde vi oss hemma att läsa och skriva på hemspråket då, va? Sen så småningom blev det ju då, kom det ju med hemspråk, då lärde jag mig där lite grann, lite också då. Så att hela skoldelen är ju liksom här, därför blir det också, tror jag, naturligt att man tänker och drömmer och gör saker och ting, analyserar kanske efter den kultur man lever i, som jag har vuxit upp i. Hur upplevde du som 12-åring, kommer till Sverige, analfabet? Jätteintressant det här att kunna börja från början. Liksom. Kände du att det var en utmaning, eller kände du att det var chanslöst eller hopplöst? Eller? Nej, jag var väldigt hungrig efter utbildning. Så jag och min bror då, som kan, det är så roligt, när vi landade på Arlanda efter en viss process i via Sudan och så där, för att det blev ju ändå så att vi fick gå 15 nätter från den by jag föddes då. 15 nätter för att komma till gränsen då till Sudan. Och efter det så bodde vi en tid då i Sudan och sen så kom vi till Sverige. När vi landade på Arlanda Så skulle jag träffa min pappa då för första gången i livet, som en 12-åring. Och när vi landade så kom det två svarta män. Och så började jag och min bror gissa vem av dem som är pappa. Och där så gissade vi naturligtvis helt fel då. Vad valde du efter utseende? Ja, efter utseende. Ja, den andra var lite mulligare och sådär. Så vi valde han, det måste vara han. Sådär, va. Så att vi valde den mulliga för att det är lite pundus liksom, i kulturellt sätt att vara lite sådär, va. Och så valde vi det och så visade det sig att det var den andra som var pappa då. Och vi kom i landade i Sverige en vinter, så att det var ju både kallt och det var väldigt mycket snö överallt. Så min bror resonerade, fasken vad mycket salt det här landet har. tills vi kom ut i kylan och kände av liksom, shit, det här var en katastrof här, kallt och sådär, va. Men du menar att du aldrig sett snö innan? Eller? Aldrig sett snö. Hagel på huvudet, men det höll man sig undan, men det är inte snö. Det är inget man tittar på. Det är även vita människor var helt nytt. Så att det fanns liksom, på flygplanet så mötte vi ljusa människor då och vi serveras, trots att vi är ett land där det är kustland, så åt vi aldrig fisk. Och det, när det var mycket vatten så fanns det mycket fiskar, men vi fiskar aldrig. Jag kommer från en bondesamhälle, så vi levde ju på jordbruk då. På flygplan så serveras vi Coca-Cola och fisk. Det var det äckligaste vi har ätit. Det var det äckligaste vi hade druckit. Coca-Cola så här, va. Så att läsk och allt sånt där fanns ju inte, va. Man får inte glömma att jag kommer ifrån alltså riktiga bondesamhället. Det vill säga, där fanns inga affärer. Jag har varit i huvudstaden 2 gånger i mitt liv från byn då. Resten bodde vi faktiskt i ett litet samhälle, så lite unikt på så sätt att när min mamma gifte sig, det funkade ju så på den tiden, att föräldrarna som arrangerar bröllop mellan så. Och när hon gifte sig, jag vet inte riktigt hur det gick till, för jag var inte född då, men jag kan gissa hur det gick till. När de gifte sig i alla fall, så
enligt regel då så ska man gifta sig med en person som är, om det ska vara släkt då, så ska det vara minst 7 generationer ifrån då släktskapet och så. Sen kommer vi till nästa steg då, det här att man ska inte gifta, för att bibehålla det så får man inte gifta sig inom samma by, eller det var en regel egentligen outtalad, så man gifte sig med en annan by för att blanda då, va. Och då flyttar kvinnan, när hon gifter sig så flyttar hon till mannens by, och då är det byn så, som ska då bygga ett hus till den här familjen. Hjälps åt så att säga då, va, för att bygga hus. Och det byggdes ett hus för oss i pappas by. Men i och med pappa var borta, i princip så var han ju där när vi blev till. Och så kom han väl 2 år senare och var han där när brorsan blev till, men sen fanns han inte, va. Så att min mossa då gjorde någonting som man inte brukligt gör. Hon valde att flytta tillbaka till sin pappas by. Så vi är uppvuxna med morföräldrarna, kan man väl säga, i det hemmet då. Det är lite mot traditioner och kulturen, men nu kunde hon göra det i och med att pappan då, hennes pappa och familj då, ville det också på det sättet då, va. Så att vi är uppvuxna där, så att när de frågar mig, alltså när man frågar ett barn i Eritrea, var kommer du ifrån, så ska man alltid säga pappans by. Jag kan inte. Min by är den där min mamma, där jag växte upp, så att säga, va. Och då är ju så att, och det har ju också format mig en del som person, hur sättet att tänka, att växa upp utan pappa, att och hela det här att man är i större sammanhang, det vill säga vi var ju väldigt många barn hos morfar då. Och så. Det har ju format med hur jag tänker och tycker om andra människor, hur jag agerar och så vidare också. Så att när vi väl kom till Sverige, som sagt då, och möter pappa, så är det ju faktiskt ett tips till många andra föräldrar också. Det är väldigt mycket tid och tålamod som krävs av en förälder som har varit borta från sitt barn i så många år. Det blir krockar naturligtvis, eftersom man känner inte varandra. Jag och min pappa kan inte etablera eller skapa en pappa-son-relation. Det är omöjligt efter 12 år. Däremot kan vi skapa något annat. Och det som jag känner är att det jag kanske ska vara tacksam för, det är liksom att pappa hade väldigt mycket tålamod. Och han fattade liksom det här med att det tar tid innan man skapar en nära relation med varandra och sådär. Det tog inte så lång tid i och för sig, just kanske för att han var laid back kanske, att han tog det lugnt och sådär, va. Jag ser ju andra familjer som hamnar i konflikter, alltså där mannen, kvinnan och barnen inte har varit tillsammans på 5, 6, 10 år till exempel. Och sen plötsligt så ska man agera som en pappa. Det blir konflikter. Man ska agera som en man. Det blir konflikter. Jag menar, det är faktiskt så. Har det gått lång tid så tar det tid även för ett par att hitta varandra och skapa en relation och så vidare. Men i ert första möte, du och din pappa, borde, eller låter som att naturligt som att det börjar med skratt och glädje i och med att du valde fel pappa. Ja, precis. Vi tittade på varandra, jag och min bror då, när det visade sig att det var den andra som var pappa då. Vad sa Kidane då om? Vi sa ju inte det då. utan det fick vi, förstod vi sen vid presentationen, när de presenterade sig då, att det här var pappa, det här var någon annan då. Och så. Tyckte han det var roligt? Ja, sen tror jag nog att det blev en rolig sak av det hela då. Men hur kommer det sig att du växte upp utan pappa? Var han affärsman eller varför var han inte hemma? Pappa var ju inom befrielserörelsen då, militären då. Så att han försvann ju rätt så tidigt egentligen innan jag var född till och med. Så att på grund av det då, på grund av kriget egentligen. Sen kom han till Sverige då? Sen kom han till Sverige för oss och då ville han att vi skulle komma då. Hade du hört talas om Sverige? Ja, det är som åka till Uranus eller Merkurius. Så det fanns ingenting. Vi hade hört om vita människor eller ljusa människor som spöken typ. Nej. Eller något sånt där, men inte annars. Vi hade inte sett heller, för att vi levde i en rätt så skyddad värld där liksom, så att det fanns inte den tanken faktiskt, inte den kunskapen heller. Man pratade om de där människorna på andra sidan världen och sådär, men annars var det ingenting. Idag är det ju inte samma sätt. Det är mer, Eritrea har ju också smält in sådär, så att det är inte på samma sätt. Men om du jämför lite grann där du växte upp, den byn, och Växjö där du lever idag. Finns det någonting som du saknar, som du känner att det saknas här i Växjö, som borde finnas, eller tvärtom?
Ja, nu är det ju en liten by. Om man ska jämföra den miljön jag kommer ifrån, ska man nog jämföra med en liten by någonstans, kanske Åryd eller jag vet inte vad. Men jag tror att det sociala livet är katastrof här. Och jag tror att många människor blir sjuka för att det finns inte ett socialt liv. Alltså på det sättet att det är inte naturligt att grannar möts och gör saker och ting. Det är inte naturligt att det ska konstlas till för mycket för att man ska möta människor eller mötas överhuvudtaget. Där fanns det inte det. Medan påsk till exempel var ju, festen var på ett ställe. Så alla kom med olika saker, man firar tillsammans. Man firar julen samma sak, alla helgdagar samma sak. Så att jag tycker det är lite tråkigt att vi inte har det här öppna. Sen kan det vara att det är kallt här, så att jag menar, man fryser ju faktiskt. Så kanske man håller sig innanför stugorna och med tiden så formas man och då blir det liksom mycket egentid. Det blir för mycket egentid helt enkelt. Jag menar här i Sverige, vi har, om vi tittar hus och lägenheter, vi har alldeles för stora utrymmen. Det betyder att vi använder huset som att bara vara på också. Medan i andra länder är hus bara för övernattning. Alltså huset, där äter du, där övernattar du. Eventuellt äter till och med. Generellt så äter man, har man stora tillställningar i till exempel södra Europa. Man gör det inte hemma, man gör det ute någonstans. Då gynnar man näringslivet, men samtidigt så sparar man utrymme, ytor och så vidare. Så att... Och gemenskapen blir större. Det är det jag vill komma fram egentligen, det här sociala, liksom, att människor möts och träffas. Så nu blir det, ska jag bjuda hem, shit, nu måste jag storstäda, jag måste göra det. Det blir så stora krav. Så måste man titta i kalendern. Liksom. Och så måste man titta i kalendern, det passar dig där. Ja, det gick jättebra för mig, men det går inte för mig. Och så håller man på och så går det ett år innan man träffas, trots att man är grannar. Lite konstigt. Så. Men du sa innan att blodet är, du nämnde någonting med blod och då tänkte jag direkt på att blodet är tjockare än vatten. Så även om det är kallt här så fryser inte blodet lika lätt som vattnet. Nej. Det borde inte påverka känslorna av det sociala livet. Det måste vara någonting annat som gör att människor har utvecklat ett sådant system, ett sådant samhälle som alla har sina delar. Ja, och vill ha mycket utrymme. Mm. Till och med kanske helst undvika att åka hiss med en annan. Mm. Nej, men jag tror mycket, jag ser hos mina barn till exempel, det här min och din. Alltså inom familjen, vad är min, vad är ditt? Mm. Är det vårt eller vad är och så vidare. Så att jag tror att vi redan från när man börjar gå så börjar man lära sig vad som är mitt och ditt. Det innebär alltså, ska du använda min kopp så kräver det någonting tillbaka och så vidare. Så att man, den här delen, jag tror vi formas, det finns positiva egenskaper i det också. Just det här med att man som människa lär sig från början att jag ska ta ansvar, jag ska vara självständig och så vidare. Men vi tappar en annan sak också. Men du lärde ju ta ansvar trots att du växte upp i ett annat land som hade den här gemenskapen och inte det här med din mugg, min mugg. Ja, precis. Så alltså, det är inte ett faktum på att så som man gör idag i Sverige är rätt? Nej. Människor lär sig ändå bli självständiga på ett eller annat sätt. Ja, men jag tänker själva grundtanken tror jag att det är det. Att man tänker att människor ska vara självständiga och självbärande och så vidare. Medans till exempel det här när man fyller 18 så ska man betraktas som myndig. Så kan man titta liksom hur olika familjer hanterar det. Vad innebär det? Systemet säger att när du är 18 så ska du vara självbärande. Om du inte går i skolan, då ska ju föräldrarna ansvara tills du går ut gymnasiet. Men sen ska du i princip klara dig själv. Och då kan det bli lite krockar kring hushållningen och så vidare. Och så vidare. Medan kanske väldigt många från vissa olika kulturer, du kan bo hemma. Det är inga krav på dig på det sättet, utan du är ändå fortfarande familjemedlem med barn och så vidare. Och så vidare, va? Så att där finns ju lite så. Och då är ju samhället uppbyggd på det sättet att så fort du är liksom myndig så ska du klara dig själv. Och det tror jag sätter en viss prägel, viss sätt att tänka hos människor faktiskt. Det är lite efter instruktioner liksom. Man lever efter en instruktionsbok på något sätt här i Sverige. Jag tror att det finns, alla är naturligtvis långt ifrån, alla går ju efter det, men jag tror att det blir en riktlinje på något sätt. Att, ja men vänta lite, du är faktiskt myndig.
och så vidare. Men samtidigt så finns det en lag som säger att du kan inte gå till Systembolaget förrän du är 21. Medan du kan ansvara för andra människors liv och köra bil. Medan du kan vara pappa när du är 15 eller mamma när du är 15 och så vidare. Så att där är ju liksom lite konstig i lagarna med. Så att jag kan tänka mig att människor blir lite så där konfunderade. Så till slut blir det att ja, vi följer det. Men vad tänker du på det, eller hur tänker du på det här med jämställdhet? För precis redan i dagistid så börjar man prata och till och med idag tvingar fram olika sätt att tänka när det gäller flicka och pojke, liksom leksaker. Nu ska man ge flickegrejer till pojken och tvärtom till flickan för att de ska växa upp i en miljö och känna att flickor och pojkar har samma rättigheter. Hur tolkar du detta? Jag tror att det här med jämställdhet och frågor kring sådana frågor, det finns två olika aspekter. Det ena är ju vad samhället gör, vilka riktlinjer man skapar för vad man ser på saker och ting. Det andra är hemma, familjen. Jag tror att 99% av föräldrar kommer att tänka i färger när de klär sin dotter, de tänker i färger när de ska klä sin son. Oavsett. Så ska man liksom göra en process i skolan så räcker inte det om man ska liksom typ göra vad man kan för att både tjejer och killar ska vara på samma nivå. Utan det kräver faktiskt en förändring ute på fältet också. Jag menar, vad hjälper det en tjej att du lär henne att du är lika mycket värd, men så kommer du ut till ett jobb där du får en viss lön och killen kan få en annan till exempel. Du hjälper inte det ett smack. Mm. Utan här handlar det om att vi föräldrar, för det är vi som är medborgare, vi människor överhuvudtaget måste ta en grund, alltså hela grundsynen måste bli annorlunda. Företagens syn måste bli annorlunda. Och för att vem äger företagen? Det gör ju vi familjer. Mm. Så det betyder, har man ändrat där, då kan man säga att man har gjort vad man kan för att jämställdheten ska vara på samma nivå. Men det här blir liksom lite duttande. Ja, tjejer ska leka med bilar för att det ska visa att de är lika mycket värda. Herregud. Du kan ju lägga fram leksaker och så får väl barnen välja vad de vill leka med. Ja. Men jag tror inte riktigt på det. Att man styr upp det på det sättet. Du sa något viktigt innan, det här med olikheten som faktiskt kompletterar människorna. Ja. Är vi olika och har gemensamma saker, då är vi mer starkare. Du nämnde någonting, du sa något knacka i trä innan. Ja. Jag tänkte direkt, är han från Kosovo? Alltså. Det ser vi där också. Knacka trä? Ja. Ja, det ser man i Sverige också. Ja. Ja, det gör man ju, för det är ett uttryck som är lika överallt, tror jag. Så jag menar, de saker som måste vara gemensamt är nog gemensamt. Mm. Sen känns det lite, det här med jämställdhet och såna här saker, det kan vara lite jobbiga för att... Ja, det är ju samma. Jag tänker tre kategorier när jag till exempel ska anställa. Eller när jag skapar en arbetsplats tillsammans med andra. Så tänker jag mångfald, jämställdhet och tillgänglighet. Då tycker jag att jag har gjort vad jag kan så att människor får samma möjligheter. Mångfald i den aspekten att det är lite färgkombination, alltså olika människor helt enkelt. Jämställdhet för att det är bra med balans, alltså både kvinnor och män på en arbetsplats. Det är viktigt för företaget eller verksamhetens utveckling. Tillgänglighet, det finns väldigt många människor som har olika funktionsnedsättningar men som är väldigt produktiva. Vi tar inte nytta av dem för att vi ser bara problem, utan ser liksom möjligheten. Har vi till exempel, jag kan ge ett exempel när det gäller tillgänglighet. Tittade lite i USA så finns det en, tror det är flyg, är det de här som leder flygplan och så vidare. Där har man anställt en massa personer som sitter i rullstol till exempel. Du sparar så ofantligt mycket med pengar för det första. Sen har du arbetet, de leder hela flygningarna och allting, liksom schemasättningar och hela köret. Så att jag menar, i många fall så skulle man se problem, nej vänta lite, hur ska vi göra med det och det och så vidare va. Utan här, se möjligheterna. Du sparar, om man nu ska tänka ekonomiskt sett, så sparar man ju väldigt mycket pengar. Om man tänker människovärdemässigt så höjer man hela samhället. Så att jag tycker liksom att det är viktigt i de här aspekterna, de här tre aspekterna. Mångfald, tillgänglighet och jämställdhet. Och de föds inte genom att framtvinga saker utan genom att låta människor vara olika? Ja, faktiskt. Vi är olika. Vi kan vara överens om att vi är olika.
titta på vad kan vi utveckla tillsammans. Vad är det som jag är sämre på, som du är bättre på. Inte för att klanka på varandra, utan för att se liksom det som kan utveckla den verksamhet vi vill bedriva. Och då tittar vi på, slår vi ihop de positiva delarna och så utvecklar vi tillsammans. Kanske det är bättre att skapa förutsättningar för att både kvinnor och män ska ha samma möjligheter till utveckling. Och inte så mycket om att, det känns nästan idag som att kvinnor ska inte vara stolta över att de är kvinnor och män. Mm. Jag är inte stolt över att vara man. Nej, precis. Och det är lite, det blir, då blir det krystat. Du tvingar man fram saker. Utan det finns mycket, till exempel inom många som jag pratar med. En del män vill vara hemma och sköta hemmet. En del kvinnor vill vara hemma och sköta hemmet. Och så vidare och så vidare. Så att, och då kan man ju inte tvinga fram sig till en familj. Nej, ni ska göra så här. Då känns det som någon annan kommer i min relation och börjar styra och vänta lite nu. Jag och min fru är överens om så här vill vi ha vår familj och så vidare. Då kommer det någon annan därifrån. Så att jämställdhet för mig, det handlar inte om jag diskade tre tallrikar, nu ska du diska tre. Utan det här handlar om att man är överens om fördelningar. Mm. Om man är överens om förutsättningar och så vidare. Och då behöver ju samhället också överlag vara duktig på att skapa förutsättningar, skapa möjligheter som gör att folk faktiskt gör aktiva val när det gäller hur man vill ha det. Och då är det inte minst företag och företagsverksamheten måste också tänka så. Måste se liksom vinningarna i att vara mångfald, att man är olika så att säga. Vad gör dig stark? Vad som gör mig stark? Mina barn gör mig stark. Det gör de faktiskt. Jag gråter inte ofta, men jag skulle kunna gråta för mina barn. Av glädje? Ja, faktiskt. Det gör mig väldigt stark. Och sen vad är det du tänker på när, till exempel om det skulle komma en sån situation att du får tårar i ögonen av glädje när du ser dina barn? Relaterar du till din egen barndom eller tänker du bara på någonting i framtiden eller? Ja, naturligtvis det är olika delar. Det ena är ju min bakgrund, absolut. Jag skulle inte rekommendera liksom ett liv utan pappa. Det skulle jag inte, utan det har också format mig. Mina barn ska definitivt inte vara utan sin pappa. Deras pappa ska vara superengagerad i sina barn. Ska skapa förutsättningarna. Alltså det, har jag kommit så långt att jag har blivit pappa och tagit det steget, så ska jag se till, det är mitt ansvar att se till att förbereda mina barn för vuxenlivet. Jag lånar ju bara mina barn, jag äger ju inte mina barn. Jag säger mina, det låter så konstigt, men det är ju faktiskt så. Utan jag ser mitt ansvar i att jag som pappa ska se till att skapa förutsättningar för mina barn för framtiden. Och det gör det ju då i och med att jag då vuxit utan pappa. Jag skulle inte vilja att mina barn fick gissa vem som är pappa. eller så. Och därför blir det också naturligt att jag superengagerar mig i det. Jag brinner för det faktiskt. Och jag vet att när vi skulle få första barnet så tog jag också ett steg i livet. Att jag tog beslut precis innan han föddes då. Att nej, nu kan jag nog inte köra det här livet som jag kör nu. Nu måste jag ta ett steg tillbaka och göra så här, så här, så här. Jag provade gå med mitt barn på två första mötena. I mitt nya liv som pappa. Så insåg efter de två mötena. Aldrig mer. Du får välja, Jesab. När du är med dina barn, du är med dina barn. Punkt. När du är på möte, då är det en annan sak. Skapa hellre rutin. Så att jag och min sambo, då, vi har ju delat till exempel tisdag och torsdagar är alltid hemma. Då är det jag som allt från sagoläsning till maten och så vidare och så vidare. Så det är ju mina dagar, tisdagar och torsdagar. Och den gör jag inte bort. Sen har hon måndagar och onsdagar. Då kan hon göra det hon känner att hon vill göra och så vidare. Så fredagar, lördagar, söndagar är gemensamma. Så att på det sättet blir det som liksom att jag får en kvalitet. Jag gör inte det för mina barns skull bara, utan jag gör det för min egen skull. För min egen känsla och så. Så det gör mig starkt och ser liksom att mina barn utvecklas framåt. Alltså det går, ja, så. Sen är klart blir stolt över sina barn. Jag tror att alla föräldrar är det, ja. Tror jag. Och det gör mig ännu mer gladare och ännu mer starkare. Funderar liksom, vad gjorde jag min tid innan? Sen jag fick barn, jag behöver ingen veckaklocka.
så det finns ändå en naturlig väg. Ja, oavsett så har man ju blivit lyhörd, så att jag vaknar med lilla minsta. Så att när jag hör liksom att det är någonting som inte är rätt och så vidare. Och du ser världen kanske med andra ögon? Jag ser det med helt andra ögon och så, va. Det är det ena. Sen den andra delen, det är ju relaterat till arbete och utveckling. Jag har inte... min första passion ligger, det ligger inte i pengar. Det ligger i att människor växer. Kanske du har med min uppväxt att göra, det vet jag inte. Men det är att människor växer. Att människor får möjligheter. Jag kan säga, jag hade ju lite upplevelser i min bakgrund där. Du vet, det här, just det här till exempel. Den by som min mamma kommer ifrån, de är lite ljusare. Den by som min pappa kommer ifrån, de är lite mörkare. Så redan där fick jag ju känna på att det finns tankar hos människor som inte alltid är positiva om andra människor på grund av hur de ser ut. Det blev ännu mer påtagligare när det kom mohammedaner och de som kamelkaravan, alltså handelsmän, som kom och sålde dadlar och alla möjliga frukter där då. När de blev stenade när de ska därifrån, och alla barnen till exempel, på grund av att de var något annat och så vidare. Så att det här kan ju uppenbarligen, så har det väl påverkat mig då, annars skulle jag inte kommit ihåg det på det sättet. Och det gör ju att det formar mig i arbetet också, alltså sättet att tänka, att skapa förutsättningar för andra människor på lika villkor, att de får åtminstone chansen att vara med. Och när jag ser alltså varje människa som växer, som känner att de blir starkare i sig själva, det gör mig också starkare faktiskt. Sen är jag ju inte så jätte, även projekten, jag brukar säga liksom, det är inte intressant om, ja naturligtvis det är jättekul om det kommer jättemycket publik för de människornas skull. Men för mig som person så är processen viktigare. Vad har hänt i processen? Hur, på vilket sätt har de människor som har varit involverade vuxit, har blivit starkare i sig själva? Och när jag ser att en person som går i ett av projekten och sen plötsligt knyts an till ett, till exempel ett företag som sysslar med ljud, och sen därigenom får ett arbete, så är det för mig en stor glädje. Mm. Och det gör mig ännu starkare naturligtvis då. Så att det gör mig stark på det sättet. Så att det är inte... och jag känner inte att jag behöver vara i rampljuset egentligen, som just nu känns. Det är Jesab som är fokus, utan det är inte intressant. Jag kan jobba bakom kulisserna, det är inga problem. Jag behöver inte alltid få dem med kredit, utan det räcker att jag själv vet vad jag har gjort. Och det räcker för mig att det jag har gjort en påverkan i positiv riktning för andra människor. Därför är jag också beredd naturligtvis att ta tag i konflikter som uppstår. Är du konflikträdd? Det är definitivt inte. Jag kan säga till när någonting inte stämmer. Däremot kan det bli så, när man finare ord, diplomatisk. Alltså jag brusar inte upp så lätt, vilket gör att ibland så kanske man förväntas göra det. Men det gör jag inte, utan jag är lugnare och har liksom, ger en betänketid åt båda hållen. Vad gör dig lugn? För att är det självförtroendet eller är det erfarenheten eller vad är det för något? Jag tror både och. Sen kan det vara så, vi människor, vi har ju det i naturen att vi kan ju prata om andra människor. Och människor säger en massa saker om andra människor. Där är jag väldigt försiktig, för du kan ju prata med mig om en specifik person, om en, någonting så att säga. I många fall så blir det spridning av det du har sagt och så vidare. Men jag väljer hellre backa bandet. Och då säger jag till dig, men kan vi kalla på den personen så får vi föra en dialog tillsammans. För det är ju inte bra att du tycker och tänker på det sätt som du vill om det är människan. Och det är människan kanske inte ens vet. Och så vidare. Så att där är jag väldigt försiktig. Därför backar jag bandet hellre och för en dialog och så vidare. Och då kan det bli naturligtvis väldigt hårda ord sagda också i de sammanhangen. Mm. Men det är just det som är min roll då, att se till att lugna ner, få ut det konstruktiva. Kan vi gå vidare? Vad kan vi gå vidare med? På vilket sätt? Och så vidare då. Jag googlade dig innan men hittade faktiskt inte alls mycket information om dig som person. Jag har väl inte skrivit någon gång tror jag om mig som person direkt så i någonstans egentligen, utan det du kan hitta när du googlar det är egentligen kring verksamheterna eller olika saker som exakt, jag har varit med och gjort. Inte och om vem du är och men det, inte om jag, vem jag är. Det är därför det känns lite härligt att få höra en hel del nya saker faktiskt här som man inte visste
lika mycket som att man aldrig, jag trodde aldrig att du var född i ett annat land heller. Nej. Och det tror jag inte många vet heller. Många tror att jag är född här, de tror att jag är muslim, de tror och så vidare och så vidare. Jag är ingen. Du ser det med ett leende i alla fall. Vad vill du säga med det? Nej, men det är rätt så roligt, för att egentligen är det ju, jag är uppvuxen i en väldigt hård och koptisk ortodox samhälle. Så jag är ju, familjen, släkten är ju koptiskt ortodox. Och på det sättet så, men många känner inte igen mig på det sättet, och det är inte många som vet vad koptiskt ortodox är heller. Om jag ska vara riktigt, riktigt ärlig, så har jag inte vetat det heller själv vad det är. Jag faktiskt blev mycket värre om vilken religion min släkt tillhör nu när min far gick bort. Då skulle vi ju ha en, ja, då var det viktigt att ha rätt präst och så vidare. Då var jag på serbisk ortodox, det var jag på grekisk ortodox, var alla möjliga innan jag kom rätt då till det, vad som är, vilken gren, vilken falang av ortodox vi är, så att säga då. Så att, varför tror folk att du är muslim? Är det för att du är snäll, eller för att du ser mörkare än... Jag har ingen aning varför folk tror att jag är muslim, men egentligen så spelar det ingen roll, för att i slutändan så är det ändå att jag tänker, hur jag tänker, hur jag analyserar, hur jag känner, hur jag vill att jag ska vara mot andra människor och hur jag vill att andra människor ska vara mot mig och så vidare, va. Så att det spelar egentligen ingen roll, för jag tycker om alla religioner, det är det som är olikheten. Och någonstans så är det som är knutpunkten med religionerna, är också att alla människor vill hitta ro i sitt liv. De vill hitta en riktlinje eller en väg i livet som får dem att vara lugnare. Och det är väl fantastiskt, och oberoende av vilken religion det är och så. Så att på det sättet så av den anledningen så spelar det ingen roll för mig om man tror att jag är den ena eller den andra. Du ser människan. Ja, människan, precis. Och jag tror att tro, religion och så vidare, det ligger i själen. Det ligger inne i mig, hos mig. Och så. Så att, ja. Vilka var likheterna mellan dig och din pappa? Jag tror vi är, vi är lika öppna, tror jag. Vi är lika sociala, tror jag. Sen kan man göra sina egna tolkningar. Andra kanske tycker att jag är asocial, men vi var lika på det sättet. Och jag tror vi hade en människosyn som var väldigt lik. Alltså just det här med att lika värde och så vidare. Vi hade likheter kring, ja, egentligen i grund och botten hela sättet att vara som person och människa. Och förhållningssätt till andra och så vidare. Där tror jag har lärt mig väldigt mycket av pappa då. Faktiskt. Och sen har ni en sak gemensamt som du inte nämner. Båda kämpar för bra saker. Ja, vi tror i alla fall att det är bra saker, och feedback får vi väl också på många olika sätt. Så att jag tror att vi är väldigt lika i de fronterna också, att tänka liksom att allt utgår ifrån en bra grundmänniskosyn helt enkelt. Och sen ser kanske folk det mer som en samhällsentreprenör, medan han var integrationen själv. Skillnaden där då, när vi tar skillnaden då, så tog jag ett kliv fram lite till. Nu är jag tydligen, han är ju den andra generationen, så det är naturligt att nästa generation kliver längre fram, så att säga. Och det jag gjorde väl kanske är att jag gick från ideella sektorn och till att vara företagare, entreprenörskap och så. Det gjorde ju inte pappa då, utan pappa stannade ju inom den här sektorn, så att säga, där man jobbar för hela människor och så vidare. Och det gör jag ju också, men nu har jag gått till nästa steg där vi ska jobba med produktion också. Alltså vi ska sälja tjänster. Det innebär att de människor som kommer till oss, ur affärssynvinkel så tänker jag, vem är du och vad kan vi utveckla hos dig? Sen skiter jag egentligen det som inte går, för det är inte intressant i affärssynvinkel. Och då handlar det om att komplettera det du kan för att se till att du blir hel i företaget, så att du kan börja producera, så vi kan sälja en tjänst. Och därigenom så får vi in en ekonomi. Den här ekonomin ska första hand finansiera dig, så att du får också en lugn, så att säga. Du får en finansiering, du har en egen inkomst, och så bygger vi vidare därifrån, så att säga. Så att den skillnaden har vi. Alltså jag gick vidare från ideella sektorn, så fortsatte jag även in i entreprenörskap och företagande, så att säga.
Ändå är du en eldsjäl. Ja, alltså jag tror att det är som precis som jag säger att ryggraden är eritrean, så tror jag ryggraden ligger inom ideella sektorn. Just där, så att jag tror att och det kanske blir en balans. Nu då hamnar jag ju i en balans. Var någonstans är jag nu? Är jag företagande? Och vilka aspekter, synpunkter och tankar ska jag ha där? Är jag inom ideella sektorn? Vad ska jag ha där? Så att för att vara så nära ideella sektorn som möjligt, så har jag ju valt att gå till en företagsform som är väldigt nära. Alltså socialt företagande. Det vill säga där människan är i fokus. Men vi ska också samtidigt producera någonting. Så att på det sättet så är jag väldigt nära de grundvärderingarna som finns i ideella sektorn. Då. Så att det är inte det här intensiva aktiebolagsföretagande som är intressant, utan det är det sociala verksamheten. Alltså en kombination av produktivitet och försäljning av tjänster och med då människans välmående, hälsa och så vidare och så vidare. Så du är inte ute efter att bli en rik Jesab i plånboken, utan en rik Jesab? Ja, precis. Alltså det är, vill jag pengar, skulle jag vilja ha ekonomi och pengar, så skulle jag inte syssla med det jag gör. Så enkelt är det. Då skulle jag jobba med något annat. Hur vill du bli ihågkommen? Det är någonting jag frågar alla Växjöprofiler. Jag skulle nog vilja bli ihågkommen, precis så som vi sa sist här nu då, att jag har ett gott hjärta naturligtvis. Oavsett så vill jag att folk ska tänka eller tycka att jag har gjort något gott för människor helt enkelt. Ska jag bli ihågkommen, så betyder det att jag inte finns kvar, så det betyder egentligen att det är väl där egentligen som jag, och jag hoppas att andra kanske också då följer de fotbollen, att jobba för andra människor och så vidare. Så att på något sätt så skulle jag vilja bli ihågkommen där, att jag jobbat för andra människor. Och jag ställer frågan oavsett om det är folk som är äldre eller yngre folk, och just med tanke på att man vill någon gång kunna uppskatta och lyfta fram bra saker och människor medan de lever och inte vänta tills de faktiskt gått bort för att kunna komma ihåg dem som några som har gjort någonting. Mm. Och med de orden som du avslutar, så går jag över också och säger att erfarenhet gör dig klok men inte rik. Mm. Tack för mig.